Det var länge sedan jag grät, och det kan jag säga att jag gjorde den bildresan. Det var allt från min bror till familjemedlemmar till människor som har betytt väldigt mycket för mig. Så det är på något sätt mitt sätt att ge tillbaka till dem och tacka så mycket jag kan. Det kommer nog aldrig vara tillräckligt, men det var förmodligen en av de bästa timmarna i mitt liv. VM-debutant Oscar Weisbach, ja, nu är VM-truppen presenterad. Du är med i det som ska spela i Malmö. Och då blir ju frågan, hur är det att vara VM-debutant och nu presenterad? Ja, det är svårt att sätta i ord, såklart. Jag är glad, jag är fylld med kärlek och det ska bli sjukt kul att få utmana om ett nytt VM-guld. Berätta lite när du fick beskedet om att du blev VM-uttagen. Ja, det var en speciell upplevelse. Jag var tvungen att åka ner till Varberg, en timme därifrån där jag bor. Käka lunch med Nordén utan att veta om jag skulle få ett ja eller nej. Och till slut så vek han sig och gav mig ett ja och en matchtröja. Som var, det var fantastiskt och en lättnad såklart. Och nu är jag här och snart är det VM. Vad är det för känslor som gick genom kroppen när han efter den där tre kvarten berättade att du faktiskt är uttagen? En extrem lättnad såklart. Jag har ju gått runt med en miljon tankar i huvudet. Men sen efter ett tag så fylldes man med kärlek och glädje och... Det är svårt att beskriva med ord också, så jag är sjukt glad. Vad är skillnaden för dig? Du har ju varit med i landslaget några gånger tidigare, senast nu i EFT. Nu ska det bli VM. Vad blir det för skillnad du känner inför det? Allt har gått väldigt snabbt för mig nu. Jag har varit med de senaste tre samlingarna och det känns som att jag är inne i det. Mitt nästa steg är ju att liksom vara med och bidra och vara med och komma in i VM-tempot så fort som möjligt. Men jag tror inte det ska vara något problem. Jag har ju fantastiska lagkamrater som hjälper mig och jag kommer se till att leverera där med. Och det är ett hemma-VM, bara det är unikt såklart. Även fast det är första gången så måste det ändå vara speciellt att det är just ett hemma-VM. Ja, absolut. Det är det som gör att det är lite extra speciellt det här året. Sen så har jag ju, det är inte så långt ifrån Göteborg. Min farmor och farfar bor typ 200 meter från arenan, så jag kommer förmodligen kunna käka med dem någon kväll. Men det kommer ju vara mycket folk som man känner och människor som man liksom har gjort den här resan med som kommer komma ner och kolla. Så det, jag hoppas på en rejäl Weisbach-klack också. Och för din del då, du berättade om bilresan hem när du har fått det där beskedet. Ringde familj och vänner? Ja, det var länge sedan jag grät och det kan jag säga att jag gjorde den bildresan. Det var allt från min bror till familjemedlemmar till människor som har betytt väldigt mycket för mig. Så det är på något sätt mitt sätt att ge tillbaka till dem och tacka så mycket jag kan. Det kommer nog aldrig vara tillräckligt, men det var förmodligen en av de bästa timmarna i mitt liv. VM-premiären är den 7 december. Innan det så väntar ett VM-läger. Hur mycket ser du fram emot att stå där och kliva in i Malmö Arena? Ja, jag fattar inte hur många, jag vet inte hur många dagar kvar, men det känns som att man vill att den tiden ska, man ska vilja vara där nu. Men det kommer bli skitkul. Jag ser fram emot varje dag som jag kommer få i den här landslagsröjan och ska göra det bästa utav det. Så det kommer bli en fantastisk upplevelse. Färre än 2000 biljetter kvar till finalhelgen också. Vad skulle det betyda för dig att vara med och spela en VM-final inför ett fullsatt Malmö Arena? Ja, jag vet inte. Det betyder klart väldigt mycket. Jag är mest glad att jag kommer få bära mitt efternamn, mitt familjenamn, och som sagt så hoppas jag att det kommer komma en Weisbach-klack som där alla kommer stötta mig och jag ska försöka ge tillbaka. Och sen kommer det vara en fantastisk inramning med alla svenska supportrar och så det kommer bli det kommer vara sjukt häftigt och jag ser fram emot det verkligen mycket, väldigt mycket. Stort grattis till VM-truppplatsen och lycka till. Tack så mycket, tack. Det kommer bli svårt, men det kommer också vara en fin stund för oss. Thomas Brottman, nu är VM-truppen presenterad och det är 18 plus 2 spelare som ni har tagit ut. Ja, känns det nära på riktigt? Ja, men fortfarande är vi väldigt långt bort. Det är jag som är... Jag har inte koll på dagarna riktigt, men, nej, men nu börjar det i alla fall bli på riktigt någonstans. VM-truppen presenterades idag. Vad skulle du säga är ordet du vill beskriva eller orden du vill beskriva den här truppen med? Det är svårt. Det är en dynamisk trupp. Det är gammalt rutinerat, det är ungt och fräscht och unga kalvar. Och sen finns det någonting där mitt emellan som blir någon ryggrad i det också. Så att det känns dynamiskt. Om du själv får beskriva dem, vad är det som sticker ut mest i truppen enligt dig? Och det är en svår fråga. Jag tycker vi har ju tagit ut 8 forwards
Det kan väl också sticka ut på sitt sätt. Men vi tycker att vi har täckning på alla positioner ändå. Så att det är något framåtlutat truppbygge på något sätt. Tre debutanter, du sa det, fem right forwards till exempel, om vi tar debutanterna då. Zacharias Ulriksson, Gabriel Konen och Oscar Weisbach. Vad är det som gör de tre debutanterna till just VM-spelare? Väldigt mycket driv, väldigt mycket skills och lite nya innebandyn på något sätt. Det känns fräscht, det känns väldigt framåt på något sätt. Så att det är bra offensiva kvaliteter i alla tre. Och för svensk del så går man ju för ett tredje raka VM-guld, och i så fall skulle det också vara ett tredje raka för dig och Niklas Nordén sedan ni blev förbundskaptener. Hur mycket äggar det, och hur mycket äggar det att det är ett hemma-VM? Båda är väldigt, väldigt roliga att ha möjlighet att få vara med om. Sen tycker jag att hemma-VM kanske slår lite mer liksom, för det händer var tionde år typ, men jag vet inte riktigt vad det är för spann på dem. Men det är väl klart att man försöker hitta de där triggerserna fortfarande liksom. Tre rad är en triggers och hemma-VM är en annan triggers, men som sagt, hemma-VM lockar mest. Om du får tänka framåt där när ni kliver in, dels premiären kommer ju bli häftig, men förhoppningsvis då en VM-final på hemmaplan. Hur mycket är det av en dröm för din del? Men det är väl alltid en idrottares dröm att få spela inför hemmaläktare och hemma folk på något sätt, och få prestera sitt allra bästa och visa upp sitt allra bästa. Så att det är väl det vi siktar på, och det kommer bli svårt, men det kommer också vara en fin stund för oss. Du säger stort lycka till i VM. Det börjar ju den 7 december. Då ser vi fram emot Malmö Arena. Det gör vi absolut.